Nei, det var det inte. Jo, jag har bara slagit det slag. Jag försvann till en annan kommun. Kolla på kartan. Jag var teleporterad till början. Hallå, vad hände där med teleporterad? What? Vad hände? Är det team 6000? Tänkte jag, det var tomt. Jag bara försvann. Ja, jag med, jag bara teleporterad till början. Jävla tryhards. Nej. Jag tror jag skit ner mig, killar. Fan, trevligt. Mm. Börja dig för att insta, hallå? Kolla vår hatt. Fan, jag glömde bort hur man gör. Och jag slår lite hårt över vatten här. Alltså, varför, hur du... Fan, dina jävla ägg förvirrade mig. Vad gör du? Ja, men jag vet inte. Felix, du bör kolla så din laddar ner nu så inte blir arg över det sen. Kolla, Timmy kolla hans hatt alltså. Men alltså, det var ett hårt slag. Nej, det var det verkligen inte. Vad gör han här nere då? Men... Nej, ja. Varför gjorde du inte så från början? Käften. Men hallå, nej fan, jag glömde sätta på kollisionen. Men vilken är med då? Är inte den på? Kollisionen? Nej, vi kan inte knocka varandra. Ska vi starta om eller? Nej, vi kör klart den nu, uppvärmning. Dubbel buggy. Nej, men inte komma upp. Måste fucking. Men vad händer? Alltså, Felix flyger iväg alltså. Vi får en restart eller man? Är. Men då tappar du poäng. Är inte det äkta det? På extra slag. Ja, du syr. Men de enklaste banorna är ibland det svåraste alltså. Va? Ja. De enklaste banorna är de svåraste. Ja. Ibland. Den här är fan inte lätt. Det går inte ens att hålla en one på den. Vad är detta för jävla main golf bana? Men det brukar finna sån, alltså. Men kul. Jag försöker bara lägga upp. Ja, men vad var det där? Jag är jättedjup. Det är en barn. Sluta. Ja. Nej, det... Men för helvete. Okej, okay, nu. Amen. Stanna här nu. Rakt. Jag får i den nu. Det är ett slag för mig. Ja, det tog bara 15 slag. Aj. Aj. Ja, just det, Timmy. Just det, fan! Så, stay vinner. Jamen. Fan, det gled på kanten. Jag såg att du nästan på mig, men jag har ingen kollision i. Åh! Balle med solen, Felix. Ja. Nej, vad gör jag? Jo, jag gled ju över kanten. Jag fick 3 slag för jag fuckade. Jag heter verkligen... Jag heter Olemide här! Felix, vad ska... Jävlar, vilken konunge! Jag ser dina ägg... Vad fan ska man? Ska man ner? Fan, är hålet? Där. Tryck på någon annan knapp. Hammarskrollen. Det är precis under, Felix. Vad fan ska du flyga någonstans? Jag ser dina ägg... Alltså, jag kan ju kolla här. Ja. Fast denna är bra. Nej, jag skulle styra, jag skulle... Kommer jag över här då? Jag testar det. Kolla Felix. Åh, Felix! Par. Bitches! Jag ligger under med fucking 20 slag nästan. Jag tror skit ner mig, killar. Ja, trevligt. Så, kom också göra det. Aha! Ingen kommentar. Glade. Du glömde att ha glidmedel på. Double boog. Det här fast skrev man inte igenom. Han sa det ändå, både alla vi tre olika.
Detta spelet är fan lite mysigt. Oj. Ja, men varför drar du inte bak golfklubbjäveln? Och Timmy. Nästan, hole in one. Vad fan är Felix? Käften. Jävla skolning. Vadå? Hur fan kom man över det? Kolla detta, kolla detta. Åh! Nej, för hot. Ja. Oh. Det händer ju inte igen. Oj, lite hot alltså. Glid. Glid. Skojar du eller den lilla alltså? Vad fan ska man detta jävla hålet med? Nej, jag hatar de hålen. Jag har ju ingen känsla för fem öre. Vad fan ska jag hålla på med detta för? Har någon satt den? Nej. Jag satt den. Voice men pack. Varför gör den så? Helt seriöst. Kolla Felix. Vad var det? Vad snabb min keps är ändå. Ja, håll med, du har redan vunnit. Du kan bara trycka RRR. Nu, jag ska ha i den. Hur många chanser har man? 15. Sätt igång en knock nu så man kan knuffa varandra. Och jag lämnar. Och invita den där jävla tofflan till Jakob. Ja, är du kvar? Du tar en golfit-lag, Felix. En golflag? Golfit. Nej, vi har inte det. Men vi är i första hand de som får trya i så. Ready. Okej. Okay. Behöver du fixa min boll? Är det här samma boll nu? Åh, oh, mitt collision var på nu. Nej, Felix. Holy one. Jag glömde bara att collision var på så jag sköt in Felix. Varsågod Felix. Jävlar, vilken mage. Fire mage. Fire mage. Var det du skulle fixa? Var det du skulle fixa? Felix. Kolla, Tim! Vilken jävla rösa! Jag är ju likadant! Vad hände där? Jag utläckade om, men jag fick på. Jag tror jag scrappar en trait, jag fattar inte, jag har kvar den nu. Man står lite jävla eldkula, springer en one och håller one. Fuck. Jag väntar på Timmy bara. Fan, det ryker de, alltså. Timmy skjut. Nej, jag väntar på dig. Nej! Nej! Du säger bara nästan mitt ass. Timmy, du tar ner mig också, Timmy. Fuck you, Timmy! Nej! Timmy, kolla! Vänd dig om, Timmy. Fan, vi hoppar då. Timmy, du först. Nej! Nej! Lite hårt. Sluta hoppa! Jag säger bara. Jag skulle hämta kistan. Nej. Jag säger bara. Jag står över och säger bara. Du väntade att jag skulle knocka ner dig. Nej, jag var bara blockig. Så jävla gay. Vad fan ska? Jag är inte hitåt i alla fall. Nej, Timmy! Alltså Timmy, vilken jävla röta då? Han fuskar. Jag laddade ner en sån straight, du ska skjuta här. Ja. Typ. Vad ska vi skjuta nu då? Nej, Timmy! Nej! Det är skrattet. Jag hatar det. Ja, men min mus. Oh, nej, pallot. Nej, jag åker ner igen. Jag kommer för det, Felix. Ja, men min mus. Nej, jag är lite hårt. Jag slår lite för hårt. Min tick funkar inte. Laggig server, säger jag. Ja, det är laggig server, är det? Tjena. Jag behöver bara en ursäkt för att missa. Ja, men Felix, lugna ner dig. Ja, men min mus är konstig. Nej, Felix! Hallå. Goodbye. Oj, nej Felix. Stanna, nej! Jag kollar på Lemire, bara ser du glider ner. Alltså, musen funkar inte. Jag måste kolla upp Felix. Nej, mus fastna. Kan fasta alltid. Men jag tänkte på fel, så skjuta ner mig så det är fucking...
10. Han får 3 hole-in-ones. Du har fiskat till. Är du stolt över det eller? Ja. Nej! Timmy, vänta på Timmy. Nej, Felix ligger i vägen där. Han markerar. Kom då. Felix, kom och titta lite till kött, Timmy. Timmy kommer fan jävla chillas på rumpan alltså. Vilken firemage han är. Det är inte firemage. Eller warlock är han, warlock med burning steps. Jag är en destruction warlock. Paladin. Nu ska vi visa, så här slår man. 16 000 DP har jag på nu. Så nu då. Det kom ett ägg, vi gjorde barn. Felix! Okej. Måste jag slid. Det behöver med lite OT nu. Kolla scoren, den är tajt är det. Vad ser man det ingen alltså? 26, 27, 28 har vi. Tab. Okej. Hallå. Lägger mig perfekt där. Perfekt, ja. Någon av vi ska du. Inte jag. Felix, jaga Timmy, skynda dig. Tvåan. Han åkte i. Oh god damn. Precis innan jag alls stannar. Jävla omoget. Jag är fan lika dålig som Joel nu ju. Alltså hade inte fuckat upp på dem där. Nej. Oj fan vad lös. Du landade precis på mig. Nej! Det är riggat spel. Nej men kiken. Sluta hoppa gud jävel. Nej! Nej! Jävel, den bollen är det jag håller med där. Ja. Men nej! Fan, hoppa! Jobbigt, jag vill bara hoppa. Nej, jag ska åka till överkanten den här gången igen. Vad gör ni två bara på varandra? Nej, jag kallar. Nej, inte den hela mappen alltså. Okej, okay, så gick inte jag. Nej, jag gjorde precis likadant. Det gick inte jag så heller, nej. Åh, oh, jag flög på en annan mapp. Fan är det sent hos dig. Hola. Diabas. Hola señorita. Hola señorita, tack så mycket. Kolla fel, ni är båda här inne. Jag skjuter på varandra. Jävla trollkarl, orubbar. Men för helvete! Vad var ditt slag? Nu är jag sämre än Joel. Vad händer? Du fick i den. Oh, jävlar! Ingen känsla, nej. Ingen känsla. Fick du i den? Jag fick in på andra. Jävla lyder. Jag missade precis först. Jävla lyder är du. Lol. Den är ju skillad alltså. den är riktigt skillad. Kolla den här backline, jag kör den baklänges. Kolla missen nu. Oh, nej, ingen miss. Tror ni jag missar den? Ja. Något kommer för ditt favoritbana. Vad ska man ens? Fan. Oj. Hej Timmy. Hej. Slå Felix! Vadå? Ja, det här. Slå! Jag är någon annanstans. Timmy kommer inte igenom. Nej, röven, jag skulle sikta på kanten. Tanten? Nej. Kanten! Kolla dit! Felix, nej, skynda dig. Och han kommer ju direkt också. Ja, men för i helvete. Du har sån flyt. Han satte på fiskidén här nu. Köp en trisslott. Alltså du gillar det här. Nej. Det är varandra. Stanna! Nej! Fan karma alltså. Ja, du kan fan börja där borta. Stanna! Jävla Steveholm.
stanna! Åh, oh, jag kan inte sån här bana alltså. Ska vi ta bort den som man siktar med? Nej, Felix. Det är strecket. Man kan göra så att det inte syns. Nej, tack. Det blir mer som riktig putning. Fan, du håller med om mig bara för den bara ja. Jävla. Fan, okej, okay, det. Fan, okej. Okay. Man ska typ det. Okej. Okay. Ja, men för i helvete. Alltså, vad gör jag där uppe? Jag ska typ där uppe, nej. Ja, men skjut ännu hårdare så kommer du över. Nästa bana, kolla nästa bana. Till Antarktika. Ja, men du gör ju det kanont igen ju. Men... Och snett. Du får skjuta du snett. Du sköt snett igen. Kolla! Vad gör du? Skjut baklänges. Håller med dig, jag tog från dig första platsen nu för du håller på att dampa. Jag måste dampa. Det är pluspoäng. Timmy, vänta, du får putta dig. Eller tvätta om. Timmy. Timmy åker nej. Är det Timmy? Ja, men för helvete, jag tog ju i där. Vad fan? Hej då. Hej då. Och det var precis. Nej. Alltså, vad händer med musen ibland? Ibland kör man skitförsiktigt och ändå säger, så det är 50 ticks. Det är 32 ticks så här bara. Blockat totalt. Oj, lite hårt alltså. Nej. Axel, du har ett slag på dig att komma lika med Joel. Jag undrar vad han tog vägen, jag hör bara att han guppar där bak. Kolla Timmy slag, jag hoppar där borta. Timmy började också. Och jag gick om han, Timmy du kom sist. Du har en chans på guld. Nej, vi kör 16 000 dpi här nu. Så hårda slaget i golfets historia. Man såg att det knappt den. Ingen press i mig. Jag har tre slag kvar. Åh oh, nej. Nej, jag hörde. Det var den där kom med. Just det. Den här gillar Felix. Just det. Nej, Timmy. Jag bara sumpade nej, han. Nej, sluta Felix, fuck you. Bort med dig. Akta dig Timmy. Flytta dig. Akta dig Timmy. Kör Timmy. Du kommer längre bak. Jag bara slagit ett slag. Nej, det har du inte. Jo, jag bara slagit ett slag. Jag försvann till en annan kommun. Kolla på kort. Jag var teleporterad till början. Hallå, vad hände där med teleporterad? What? Vad hände? Är det Timmy 6000? Tänkte jag, det var tufft. Jag bara försvann. Ja, jag med, jag var teleporterad till början. Jävla tryhards. Nej. Men jag kommer inte upp. Jag kommer ju. Nej! Den studsar verkligen över kanten. Jag såg det. Den var perfekt. Yes, jag kommer Felix. Jag har ett slag. Ja, detta slaget är, så blir det lika. 74, 75. Ingen press, Felix. 74, 75, 93.